Kan du berätta lite grann om dig själv, Henrik? Ja, jag heter Henrik då, kallas Enka. Jag är 17 år, fyller 18 i augusti. Jag kör i speedway eller storcykel nu i 2 år. Sen var 16. Och så körde jag knatte speedway sen jag var 12. Det har gått bra hela tiden. Ja, det har det gjort faktiskt. Det har det gjort. Du har alltså inte kunnat åka internationella tävlingar i någon större utsträckning hittills. Till exempel inte VM-kvalen. Är det en åldersfråga? Ja, det måste man vara 18 år för. Nu har de ju sänkt internationella tävlingsgränsen till 17 och därför kan de vara med här idag. Mm. Men det gäller inte VM. Vill du till England som alla andra? Ja, det vill jag. Ifall jag får något bra kontrakt så skulle det vara roligt att åka där. Varför måste man åka i England? Det är ju där de bästa åker, världseliten. Då ska man bli bra så måste man åka mot dem så mycket som möjligt. Är det för att tappa respekten som man måste åka så mycket som möjligt mot dem? Nej, men man ligger ju lite... Respekt har jag inte för någon av dem, men att... Man ligger ju lite efter åkningen. De är ju bättre på att åka och då måste man åka och se... Få upp tempot mera. Och se vad hur de åker och vad jag gör för fel då. Och sen försöka göra bättre än vad de gör då. Lever du på speedway nu? Nej. Jag jobbar på Littells korvfabrik. Spilla. Men du åker väldigt mycket. Du åker också i danska ligan och i svenska. Ja, det gör jag. Jag ska väl åka en 7-8 matcher i danska ligan i år. Och sen, jag vet inte hur många det blir i svenska. Det betyder alltså att den internationella publiken, om vi nu tänker på England och andra länder, de får alltså räkna med dig i VM-kvalen nästa år då? Ja, i svenska VM-kval i vilket fall. Sen får man ju se hur långt man kommer där, för det är ju från Sverige. Jag tror nästan vi har svårast ifrån Sverige och så i nordiska. Sen börjar det pågå lättare. Detta beror på danskarna naturligtvis. Varför är de så bra? Ja, jag vet inte. Lite kan det ha att göra med att de börjar med knattespeedway för oss. Så deras generation har kommit, deras första generation med knattar, de är bra nu liksom. Jag tror det har det.